Så, då är inspelning igång. Yes, största och minsta värde. Så vi har ju tittat nu på funktioner. Vi har analyserat och försökt hitta deras maxvärden och minvärden och sånt där. Och det är egentligen, det här bygger egentligen på samma sak. Vi ska bara ta det lite ett steg längre nu. Och vi ska titta på hur man gör för att hitta de faktiska största och de minsta värdena på en funktion i specifika intervall. Där pausade jag för att det stod your internet connection is unstable, men nu verkar den vara stable igen. Så jag tänker att vi kan göra det här enkelt i det här fallet, så ska vi helt enkelt kolla på ett exempel. Så jag kommer att kolla på 3143 i boken. Och jag kommer även att rita lite här hur den typ ser ut. Men vi har i alla fall en funktion som beskrivs med en graf. Så den ser ut så här. Typ. Det är lite svårt att göra. Så det här, den här grafen beskriver då funktionen f av x. Och vi får inte se hur regeln ser ut. Men vi får veta att det här grafen beskrivs i intervallet minus 3 till mindre än 4. Så det är vårt intervall. Utanför det så finns det helt enkelt inget funktionsvärde, utan intervallet beskriver liksom definitionsmängden för funktionen. Och definitionsmängd är ju helt enkelt de värden som funktionen tar emot, som den vill jobba med. Så utanför de x-värdena så hittar vi helt enkelt inga funktionsvärden. Så är det. Och så vid x lika med 4, då är vi här. Så vi har 1, 2, 3 ungefär. Och sen har vi 1, 2. Så ser det ut. Och uppgiften nu, det är att ange funktionens största och minsta värde. Ange funktionens. Och det ska vi nu göra med hjälp av grafen då, för det är det enda vi har till hand om och så. Vi kan börja med det största värdet. Och tänk nu på att värde är ju vad funktionen ger tillbaka. Och i det här fallet så hittar vi ju funktionsvärdet som höjden i diagrammet, i grafen. Så vårt största värde, det kan vi se genom avläsning då, att det är 2. Så vi hittar där, det ska föreställa, det blir lite svårt att rita här, men det ska föreställa att vi är på höjden 2 där. Funktionen antar detta värde när x är minus 3 och 1 ska det vara. Nu är det inte riktigt det här. Vi får säga en och en halv då. Så det är det största värdet. Vi hittar det största värdet genom att titta när är funktionen längst upp helt enkelt. När är den som högst? Och vi vet att en ifylld punkt så här, den säger vi ju tillhör intervallet. Så vi kan även se i intervallbeskrivningen här att x får vara minus 3. Så det betyder att det är okej att x blir minus 3. Alltså kommer vi ha ett funktionsvärde i minus 3. Minsta värde däremot är lite mer klurigt. För om vi tittar på funktionen så ser vi att den här punkten längst ner, x får ju aldrig bli 4. Så den här punkten tillhör inte definitionsmängden. Så vi har ingen möjlighet att hitta värdet för när vi stoppar in x lika med 4 i funktionen.
Så det är helt enkelt så här, och det här är lite så här, man får spänna sina muskler här nu när man, i tanken. Det minsta värdet existerar inte. Nu ser jag att många har skrivit till mig i chatten, så jag ska ta och öppna den. Absolut Jakob, det finns det. Jag skulle kunna göra det. Jag kan försöka kombinera skrivning och alltså, så kan jag rita med ritplattan och skriva med text. Det skulle jag kunna testa. Hoppas du ser vad jag har skrivit hittills. Jag hinner inte skriva om den, utan det får vara så länge. Så minsta värde. Vi kan aldrig hitta ett minsta värde för funktionen. För så fort vi ställer oss någonstans väldigt nära 4, så finns det ett nästa värde om vi bara går lite närmare 4, som faktiskt är ännu mindre. Så om vi, och gör vi så igen, så finns det ytterligare ett värde som ligger ännu närmare x lika med 4, men som inte är 4, men som är ännu lägre. Så det går inte att hitta. Det går ej att hitta. Vi kan alltid hitta ett mindre värde om vi bara går lite närmare x. Men vi kunde inte välja x som... Förlåt, fortsätt. Nej, just, nej, det stod inte lika med 4. Det var inget. Nej, precis. Så om vi säger att vi har tagit 3,999, så kommer vi hitta ett ännu mindre värde om vi tar 3,9999. Men vi är fortfarande inte klivit över till att bli 4. Så då säger vi att okej, det går inte att hitta ett minsta värde. Det finns inte. Och det där är lite så här... Ja, det kan vara lite jobbigt, men det handlar helt enkelt om hur vi har bestämt vad som är ett minivärde. Minivärde får inte ha ett mindre värde ett litet steg till åt höger. Då är det ju inte ett minvärde. Så vi kan hålla på i all oändlighet. Vi kommer aldrig nå det värdet. Jag ska läsa chatten om det var någon som hade någon fundering på det. Jo, bra fråga Viktor. Det kommer finnas ett gränsvärde för funktionen. Men ett gränsvärde är ingenting som funktionen i själv... Förlåt, jag ska säga vad Viktor frågar. Så här är det. Kommer det inte närma sig ett värde, frågar Viktor. Så han pratar liksom om gränsvärde. Vi går mot något värde. Och det kommer det. Det kommer närma sig ett värde. Men den kommer aldrig anta gränsvärdet. Det finns inte en punkt där vi liksom är framme vid... Okej, nu är vi på det minsta värdet. Här kan vi med stolthet säga att här är det minsta. Men absolut, vi kan absolut tänka oss att det finns ett gränsvärde för funktionen. Där vi inte... Ja, men det händer inte jättemycket när vi fortsätter och går närmare och närmare. Det är lite klurigt det där. Man kan inte hitta gränsvärdet. Man kan inte hitta liksom funktionsvärdet som är det minsta. Så om du skulle svara typ att nu ska jag byta verktyg här. Om vi säger att minus 2,3 är det minsta jag går till, så kan du ändå gå lite närmare och hamna på minus 2,300001. Och så kan du gå ändå lite närmare. Ja, jag tror ni fattar poängen. Så då säger vi helt enkelt att det inte existerar. Fler frågor? Okej, är det ok om jag suddar skärmen? Sudda på. Jag gör det. Vi tar ett nytt exempel. Bara för att se. För nu använder vi funktionens graf. Så om vi ska göra samma sak nu, fast vi ska utnyttja att vi kan det här om derivata istället. Så ska jag visa hur det här går till. Så nu kommer jag...
Nu kommer jag kolla på funktionen eller på uppgiften 3144. Och då får vi så här att y är lika med en funktion av x som är lika med x upphöjt till 3 som är en tredje grads polynomfunktion här. 4,5 x upphöjt till 2 plus 5. Och vi ska i A-uppgiften nu ska vi se, försvann. Bestäm A. Bestäm funktionens extrempunkter. Och i B så ska vi bestämma funktionens största och minsta värde i ett intervall. Och intervallet skriver jag snart. Och sen se, rita grafen. Och intervallet är minus 2 till 5. Så ser uppgiften ut. Och vi ska börja då med att vi kör A. Så vi ska bestämma funktionens extrempunkter. Och då vet vi att extrempunkter hittar vi genom att titta när lutningen är 0. Så, vad behöver vi ha för att ta reda på när lutningen är 0? Jo, vi behöver ha ett uttryck som beskriver funktionens lutning. Och det är ju precis vad y' gör. Derivatan är ju funktionens lutning precis vid en viss punkt. Så vi deriverar funktionen och då ska den deriveras term för term. Så vi startar med den första. Nu deriverar jag det där, x upphöjt till 3. Och då får jag 3x upphöjt till 2. Sen ska jag derivera det som kommer härnäst. Och det är då minus 4 x upphöjt till 2. Så då blir det 2 gånger 4,5 x upphöjt till 1. Och sen ska jag även derivera det sista som jag ringar in i grönt här. Men det är ju en konstant term. Och en konstant term blir 0 när vi deriverar. Så jag vill visa här återigen för er som bara har deriverat en term på provet. Om ni har fått den kommentaren att ni ska derivera term för term. Titta nu på att den första termen som jag har ringat in rött här. Det är den som blir derivatan 3x upp till 2. Sen har vi den gula. Den deriveras till det här. Och det gröna deriveras till det här. Så jag vill att ni ser där nu att varje enskild term deriveras. Och så får vi fram derivatans uttryck. Okej, jag får att lagga lite här med min röst så jag tänker att jag kanske säger det där jag sa igen. Det röda. Nu hänger sig allt ihop. Det röda deriveras till det där. Det andra röda. Det gula deriveras till det där. Och det gröna deriveras till det där.
Right, jag provar att köra igen nu, får vi se. Jag ska prata långsamt så att man så att man hänger med även när det laggar. Försöka. Okej, vi skriver lite förenklat här. Så om jag gör det så får jag ju 3x upphöjt till 2 och sen minus 2 gånger 4,5 blir ju minus 9. Ja, just det, Adam. Så, nu kan ni unmuta er själva om ni vill. Tackar. Är det fortfarande lagg, Henke? Nej, men förut så klipptes du bort. Det verkar snack, funka. Alltså. Ja. Ja. Jag funderar på om det är rummet jag sitter i som är dåligt. Jag kan prova sitta i ett annat rum nästa lektion. Nej, nu, just nu låter det bra så. Ja. Hur som helst. Vi får snabba på lite så vi hinner med. För jag har en till lektion sen. Så att, jag kör på. Så det är jättebra när ni säger till. För då pausar jag så får vi se hur det försöker lösa det här. Men vi ska nu ta reda på när är lutningen noll. Den är noll när y' är noll. När det inte finns någon lutning på funktionen, då är derivatan noll. Så jag sätter derivatan lika med noll. Och derivatan var ju då 3x uppe till 2 minus 9x. Mm. Nu försvann det lite ostadigt. När derivatan är... När derivatan är noll. Jävlar. Lutningen noll. Ja, det gick jävligt fort där. Den tog allting som du sa under typ några sekunder och sen så speedade jag upp. Det var så jag pratade. Det var så jag sa. Ja, nej, men det var alltså, det bara ploppade upp allt på en gång. Så det pausades och sen kom allt på typ en sekund bara. Ja. Ja. Jobbigt. Vi försöker. På tavlan. Vi försöker att jag provar att fortsätta. Jag vet inte vad vi ska göra om det. Vad jag kan hitta på riktigt. Det låter liksom bra när du snackar så här nu, men sen när du väl ska snacka om det här, då så fucking bara försvinner. Okej. Okay. Ja, men jag provar lite idag. Om vi ska lösa den här funktionen, lösa den där när noll, då ska vi hitta de x-värden som gör att funktionen blir noll. Det försvann. Så jag kan bryta ut faktiskt 3x ur båda termerna här. Båda termerna har 3x i sig. Och om det ska vara lika med 0 så kan jag använda det som heter nollproduktsmetoden. Nollproduktsmetoden. Det betyder alltså att för att det här ska bli 0 så måste ju antingen den faktorn vara 0, den lila, eller så måste den orangea faktorn vara 0. Så 3x är lika med 0 ger ju att x är lika med 0, vårt x1. För att 3x ska vara 0 så måste x vara 0. Gick det fort igen nu eller? Ja, ena. Och lite grann bara. Det orangea, x minus 3 ska vara 0, så måste det betyda att x är 3. Nu snackar du ingenting, vet du? Nej, nu sa jag inget för nu väntade jag på internet. Aha. Connection. Okej. Okay. Vi kan prova att sammanfatta det här i ett teckentabell.
Så vi vet, så vi tar reda på vilken typ av punkter det här är. Så jag sätter mitt x, jag gör en tallinje. Jag sätter ut nollpunkterna för derivatan. 0 och 3. Jag skriver f', eller jag kan skriva y' här. Det är det vi håller på med nu. Y', och jag såg att den var 0 där och 0 där. Okej. Hur ser då y' ut innan 0? Vad har vi för någonting då? Jo, vi kan titta på hur funktionens, hur derivatan ser ut. Och då kan vi titta på det här lila och det orangea jag strök under där. För då kan vi nästan ganska snabbt se vad det borde bli. Om vi stoppar in ett negativt värde på x-position. Så vi stoppar in ett negativt värde här. Då får vi ju någonting negativt multiplicerat med... Ja, om vi sätter in negativt där också så blir det här också någonting negativt. Så vi får någonting negativt gånger någonting negativt. Så det kommer resultera i att vi kommer få någonting positivt på värden som är mindre än 0. Om vi tittar på värden som ligger emellan 0, så då kan jag ta något för att det blir lättare. Så vi kan ta 1 till exempel. Om vi då sätter in en etta på x-position, så en etta där och en etta där, då får vi ju 3 gånger minus 2. Så vi får någonting positivt gånger någonting negativt. Så här blir det då ett negativt värde på derivatan. Och om x är större än 3, då kommer det bli någonting positivt gånger någonting positivt. Så här har vi då ett plustecken. Och vill man här nu då, så kan man ju sätta in till exempel 4 och minus 1 i derivatans funktion. Och så kan man se vad man får, men det kommer bli liksom positiva värden så. Och om vi då tittar på hur y kommer bete sig då, så vet vi att den kommer här gå upp, här kommer den gå ner, här kommer den gå upp. Så vi hade alltså ett max vid x lika med 0 och vi har ett min vid x lika med 3. Okej, om vi nu ska ta reda på funktionens största och minsta värdeintervallet, så kommer det tillkomma någonting nytt. Viktigt här. Jag suddar till vänster, så ska vi försöka behålla så mycket jag hade gick bort. Och jag ska skriva upp vårt intervall igen. Så det här, nu kommer liksom det som är nytt och viktigt här. För jag skriver en text. För att kunna bestämma en funktions största eller minsta värde, måste vi alltid kolla gränsvärdena. Alltså, de måste vi alltid kolla start- och slutpunkter. Det här som står i rosa här nu, det är superduperviktigt att ni kommer ihåg. Därför att det skulle ju kunna vara så att funktionen ser ut så här. Det faktum är att den kanske till och med gör det i det här fallet. Den kommer vara lite högre upp. Och då kan vi ha värden som så här, som ligger i änden på intervallet. Som faktiskt är både mycket mindre och mycket högre än de maxvärden vi har. Så vi måste alltid kolla om ändpunkterna i intervallet överstiger det här maximivärdet som vi har här på funktionen. Här har vi en maxpunkt, men den är ju inte alls den högsta punkten. Det ser ni ju. Ändpunkten går ju mycket högre upp. Vi måste alltid undersöka hur är gränsvärdena. Vad har vi för värden där? Så vi måste då kolla några olika saker. Så om vi ska först hitta det största värdet. Så skulle det antingen kunna vara i maxpunkten. Eller
i slutpunkten eller i startpunkten på intervallet? Bara för att hitta det största värdet måste vi alltid kolla även start och slutpunkt. Så i maxpunkten, vad har vi för y-värde? Jo, vi ska alltså kolla då på y av maxpunktens värde som var 0. Så nu ska vi alltså undersöka vad får vi, vilken höjd får funktionen här. Så i vår ursprungsfunktion sätter vi in att x är lika med 0. Så då får vi 0 upphöjt till 3 minus 4,5 gånger 0 upphöjt till 2 plus 5. Och här ser vi att det är 0 minus 0 plus 5, så det blir 5. Så vår maxpunkt har värdet 5. Slutpunkten, den måste vi också undersöka. Nu skriver någon i chatten. Vad står det efter 2? Jag är inte med på vart du menar. Startpunkten. Slutpunkten. Jaha, där. Ja. 2 slut. Jaha. Tack. Jag korrigerar. Så vi måste alltså titta på y av 5 och se om det möjligtvis är större. För då är ju det det största värdet. 5 får jag ifrån det jag ringer in i rött nu. Att slutpunkten har ju värdet 5. Det är bestämt av uppgiften i det här fallet. Så vi provar att sätta in 5. Vi får 5 upphöjt till 3 minus... Men varför skriver jag rött för? Fem upphöjt till 3 minus 4,5 gånger 5 upphöjt till 2 plus 5. Och där kan man slå på miniräknaren. Det blir i det här fallet 17,5, säger boken. Ni får gärna kolla mig om ni vill. Så. Det skulle också i det här fallet kunna vara startpunkten på intervallet. Så vi måste kolla y av 2 också. Det är möjligt att den är större. Det kommer inte vara det i det här fallet, men vi har för som vana att alltid checka både start och slutpunkt för att se om de är större. Så vi sätter in minus 2. Vi får minus 2 upphöjt till 3 minus 4,5 gånger minus 2 upphöjt till 2. Ni som har fått kommentar att kolla hur det går till när man sätter in negativa värden ska kolla extra noga nu. Och när jag sätter in de här negativa värdena så väljer jag att sätta parenteser runt så att man ska liksom se att det är hela talet som ska tas upp till 3. Och sen i slutet är det plus 5 då. Det här kommer då att bli minus 2 upp till 3. Det är ju ett negativt tal uppe till en udda exponent. Så det kommer bli kvar ett minustecken. Så det här blir faktiskt minus 8. Och sen har vi då 4,5 gånger någonting negativt uppe till en jämn exponent. Så där kommer minustecknet försvinna. Så vi får bara minus 4,5 gånger 4. Det är alltså minustecknet innanför parentesen där som trillar bort. Och sen plus 5. Så vi har minus 8 minus, vad blir det där? 17 eller vad blir det? 16. 18 tror jag blir. Så minus 8 minus 18 plus 5. Minus 21. Nu är det bara vi gör så här. Att nu tittar vi på det vi har kommit fram till. Det här är då de tre kandidaterna vi har för att vara största värde. Så vi tittar här. Vi ser att okej, femman, 17,5 är större än 5. Så 17,5 verkar vara det största värdet. Och vi fick även minus 21 här när man när vi satte in det minsta värdet. Så att det största värdet fick vi faktiskt vid 17,5.
Okej. Nu ska vi hitta det minsta värdet då. Så jag behöver sudda lite igen här. Minsta värde. Och då finns det tre kandidater här också. Det skulle kunna vara minpunkten. Det skulle kunna vara någon av ändpunkterna. Jag skriver bara ändpunkterna. De har vi redan tagit fram, så att vi behöver egentligen bara titta på. Det skulle kunna vara den här punkten va, som är kandidat för att vara minsta värde, minus 21. Så minpunkten, den fick vi när x var 3. Så vi behöver titta på y av 3. Och sätter vi in 3 här så blir det 3 upphöjt till 3 minus 4,5 gånger 3 upphöjt till 2 plus 5. Och om man slår det där på miniräknaren så kommer det leda till att vi får negativ 8,5. Minus 8,5. Jag ska bara göra en grej. Så. Jag mutade alla där. Så får ni, om ni verkligen måste prata så får ni unmuta er själva. Och då ser vi att ändpunkterna vi hade ju för y av minus 2. Det var ju minus 21. Så att vi hittar ju vår vinnare här i ändpunkt här också. Så vi ska då sammanfatta vårt svar. Det får vi återigen göra här borta. Största värde. Nu skriver jag mig här så här. Största värdet fås när x är lika med 5. Och det var ju slutpunkten. Det minsta värdet fås när x är lika med negativ 2. Och det var ju startvärdet på intervallet. Så det var där vi hann idag, tyvärr. Vi får ta och ge oss. Och sen får jag prata med er om den sista punkten på dagens lektion som var att vi skulle kolla på vad som jag har sett på era provresultat. Men har ni någon fråga så kan ni dröja kvar en liten stund och ställa dem antingen i chatten eller prata. Och behöver man gå så kan vi säga att vi säger så. Uppgifterna som tillhör dagens lektion är på sidan 146. Det är de uppgifterna som är dagens lektion. Och nu vet jag att ni har ingen mer matte nu, så då kan ni ju, ni kanske eventuellt kan spara de uppgifterna till när ni har lektion på schemat. Men man kan ju självklart jobba med dem om man vill. Sidan 146, alltså 146. Bra, då tackar jag för mig. Hoppas att det här gick hyfsat. Jag kommer bli bättre allt eftersom jag håller på. Så får ni ha det så bra. Hej då. Samma bror. Hej då. Hej då. Jag undrar en sak. Men det har inte med matte att göra. Okej. Okay. Kan du få Lars att gå in och läsa meddelandet jag skickade till honom på Eats. Ja. Och sen har jag ett till problem. Ja. Jag pratade med Amanda förut och hon nämnde att hon hade åkt förbi skolan för att hämta svenska boken. Ja.
Hallå? Jag visste inte att den behövdes, så jag har inte heller den hemma. Okay. Ja, hör du mig? Jag hör dig. Ja. Så alltså, får man åka förbi skolan och plocka upp den? Ja, vi uppmanar alla elever att ta med alltihop. Så det måste ha blivit lite miss i kommunikationen där när i tisdags när vi kom med informationen. Så ta med allt material som du behöver. Vi vet ju inte hur länge skolan är stängd. Det kan ju vara så att om en vecka får du inte ens komma hit och hämta böckerna. Då behöver du ha med dig allting redan nu. Innan liksom, du inte ens får kliva in i skolan. Ja. Så att, ja, du behöver nog komma och hämta den. Mm. Och det gäller alla andra också om ni hör det här. Om ni valde att inte ta hem någonting så tycker jag att ni ska göra det. Liksom. Mm. Ja, vad sa du med det, Elin? Vad sa du? När kan man komma och hämta den då? För är skolan liksom låst eller är det öppet? Ja. Nej, det är låst. Du kan komma... Kan du komma vid 3 idag? Jag hörde inte vad du sa. Kan du komma vid 3? Jag ser. Det borde jag väl kanske kunna göra. Jo, men det tror jag att jag kan göra. Det borde jag kunna. Ja, bra. Du har mitt nummer, eller? Det tror jag inte jag har. Nej, jag skriver det till dig här. Ja. Jag har frågor, Mattias. Du har ett problem, eller sa du? På uppgifter jag fick, du skrev B upphöjt med 2. Menar du V upphöjt med 2? Nej, du kan sätta en variabelutbyte om man säger. Som MG delat på K, men det känns mer logiskt om du menar. Du har fortsätt. Fortsätt. Det känns mer logiskt om det är KV upphöjt med 2 lika med MG och sen flyttar du över K. Eller har jag missförstått det? Det är ju inte till för att vara logiskt. Det är bara egentligen till för att du ska lättare kunna handskas med ekvationen. Lösa det. För att om du ska hålla på med roten ur MG genom K överallt så blir det väldigt mycket skriva. Så det är lite för att du ska bara ha ett B och handskas med istället för att ha roten ur MG genom K. Okej. Nu hör jag inte. Uppåt, rakt uppåt eller snett uppåt? Ta det där igen. Kulan. Ja. Kastas den rakt fram, rakt upp eller diagonalt åt något håll? Nej, den släpps. Den släpps, så den åker rätt ner alltså? Yes. Okej, då gjorde jag det här betydligt mycket svårare för mig. Ja. Ja. Om den kastas åt sidan så får du ju röra sig i 2 dimensioner. Jag måste... lite på det, men jag antog att det var horisontellt så det blir väldigt svårt. Ja. Ja, det blir det då. Mm. Det var därför jag tänkte att för jag har 4 papper här av bara ekvationer. Så. Bra, då har du fått lite algebra träning. Ja. Ja. Yes, ah, ja. Men vi hörs väl imorgon eller något. Jajamän, vi kör lektioner imorgon. Ja, bra, ha det gött. Det är bra. Detsamma, hej då.